hjärtan. Slå den ut i. Aldrig. Du tycker om det ju. Aldrig. Inte om det. Jag är hela ute. Det var bara en bärs det. Finns det någonting som heter bara en bärs? Det sa du ju. Vem är som ljuger, du eller jag? Men du pratar ju om bajenbärs. Ja, tyst. Vem är, finns det bajenbärs? Nej, det finns fler bärs. Men det finns ju... Nej, svar på frågan. Finns det någonting som heter bajenbärs, ja eller nej? Jo, för du sa ju det. Slå in på en bänne på satan bara. Ja, men du har ju bara tvungen. Det kan jag göra om man hör det, för den är tvungen. Mitt i skallen bara...